Idag har vi tagit oss till Åre och här ska vi fånga med en tjej som heter Jennifer som ska visa oss hur det är att köra plogbil. Skulle du säga att det är lite snöstorm idag eller? Ja, eller ikväll? Ja, det börjar ju avta lite grann, men dagen har ju varit för jävlig. Man har ju inte sett någonting och sen har det klarnat upp i 2 minuter och sen blir man lurad och sen slår det igen direkt. Men det är så här i fjällvärlden eller? Det svänger snabbt. Hur är det att jobba med det här då? Jag trivs ju superbra med det här. Men det så säger man alltid i början av vintern. Det sa jag så säkert förra vintern också. Jag har inte hunnit blivit less på snön än, eller? Nej, ja, det kan gå från timme till timme. Ja, just det. Men det är ju, jag tycker att det är skitkul att gå ut och alltså, ploga och sanna. Så jag trivs jättebra. Och det är väl just kanske det, nattkörningen är ju det bästa. Det får man ju mycket av. Men det kan väl vara när som helst på dygnet som du liksom blir utkallad då, och måste sätta igång och ploga? Ja, de veckorna jag har jour så är det ju dygnet runt. Så de kan ju ringa ut med vilken tidpunkt som helst på dygnet. Och men du kör helst kväll och nattid eller? Ja, om jag skulle få välja så kör jag hellre när det är nattid. Det är så mycket mindre trafik och lättare att fokusera på vägen. Vad är problemet dagtid då när det är mycket trafikanter igång? Alltså när det är sånt här väder och som det har varit idag så har det ju varit helt förjävligt för att du driver igen på kanterna så folk håller sig i mitten och då alltså de vill inte gå ut i kanten och det kan jag väl förstå. Men då blir det som väldigt tajt för mig att ta mig förbi och det blir ett stressmoment. Och... Ja, du menar de som du möter då? Ja, okej. Okay. Sen absolut så när det är som lite bättre väder som nu till exempel så kan det bli väldigt mycket dumma omkörningar. Men hur ska man göra om man ligger bakom en plogbil då? Kan man köra om mer? Ja, men det absolut kan man ju köra om, men helst då på ett ställe som du skulle ha kört om en vanlig personbil. Att du, bara för att det går lite saktare för mig så blir det inte bättre att köra om en kurva eller där man inte har någon sikt. Vilken fart brukar du hålla då när du plogar? Ja, det kan ju variera. Alltså om sikten är bra så kan man ju ändå hålla 60 utan bekymmer. Och sen så, nu pratar jag väl bara för mig själv kanske, men om jag ser att det är någon som är bakom så vill jag gärna släppa förbi dem också. För då får jag en mindre att tänka på ifall jag skulle behöva bromsa. Då vet jag att jag har ryggen fri. Så att jag släpper gärna förbi ifall de visar att de vill. Men det är inte alls som vill köra om heller. För det är säkert att köra bakom plogbilen. Just det. Men du har ett stort plogblad fram till. Det är väl det som de flesta känner igen att en plogbil brukar ha. Men sen har du någonting på sidan också, eller? Ja, jag har ju en sidovinge. Det där är ju en så kallad högkastarvinge. Så han kastar ju längre än de lägre vingarna gör också. Och okay. De är ju jättesmidiga att ha här. Men, och när använder du den där då? För nu är den ganska infälld, ser det ut som, eller? Ja, nu ligger jag ju som är lite mer i mitten. Och sen när det är drivet så kan man ju ta ut i kanterna. Men det är det, om det kommer typ en bussficka då, eller parkeringsplats? Ja. Kan du fälla ut den där då så slipper du ta om eller? Ofta så, eller på de här p-fickorna så måste man ju nästan ta om i alla fall för att de är ju så pass breda, många av dem. Men sådana här gånger som det har varit idag så kanske man inte prioriterar p-fickorna nu först. Så då har man ju kunnat köra ut vingen och bara bredda upp lite där så att det finns möjlighet men inte hela parkeringen. Nu tar jag ju inga p-fickor för det får vänta tills någon bitti för jag ska ut vid 4 igen och fortsätta upprätta. Så då hinner jag ju öppna upp alla p-fickor och alla korsningar och det i trafiken och rullar på. Hur funkar bladet då? Ligger det bara och åker med eller styr det där på en vis eller? Just nu har jag det bara på flytläge utan något speciellt tryck på det så att det bara får följa med. Men jag kan ju styra det lite som jag vill och både med hur mycket tryck jag ska lägga på och in och ut. Du har ju en extra grej här till höger om ratten som... Ja, här styr jag ju allting på den här bilen nästan med. Och nu är jag ju inställd, det syns kanske inte, men inställd på plogen där. Och som jag trycker på den knappen så styr jag ju underbettet med samma funktioner. Okej, och även sidovingen eller? Ja, den styr jag också på samma. Allt på samma spak då? Ja.
jättesmidigt. Hur bred är du då? Med bladet fram till? Det vet jag faktiskt inte. Du är ju bredare än en vanlig lastbil. Eller? Ja, det går ju att mötas utan bekymmer om jag kör ihop vingen och viker plågen fullt. Men han blir ju rätt bred och det krävs ju lite plats för att ta sig. Det finns ju ett litet dåligt ställe just för breddens skull och det kommer vi till. Det är en bro över en järnväg som har jättedålig sikt på. Så om jag möter någon där så kommer inte jag förbi. Men hur vet du vart du ska köra då? Är det de här plogkäpparna du får förlita dig på helt och hållet om det är så att du har drivit igen riktigt eller? Ja, nu har jag ju lärt känna vägen på så sätt så att jag har ju ändå lite koll. Men annars är det ju bara käpparna jag får förlita mig på. Samma när det är jätteskymt sikt så får man ju smyga efter käpparna. Just det, där är det riktigt husväder liksom. Ja, men precis. Då är det bara käpparna man får förlita sig på. Men är det också en anledning att du hellre kör på kvällen och natten? Att du har bättre sikt då när du får ha egna lampor? Ja, men så är det ju. Sen så jag ser ju pinnarna mycket bättre när jag har på lamporna så man ser reflexen bättre. Och som sagt, man ser så mycket mer konturer på när det är mörkt ute också. Och får lamporna på om det jämför med dagtid. Vi kallar det för flatljus, vi som bor här uppe, men man ser inga konturer alls. Nej, det bara flyter ihop till en gegga allt. Precis, man ser som inte alls vart plogkanten är eller någonting. Men är det som kan bli en lite så här aha-grej också om det kommer folk som absolut ska förbi dig och så märker de att du har en plog där framme som faktiskt är lite bredare? Ja, men precis. Man tycker att det borde ju synas, men det kanske inte gör det i snöröken och bakom. Men de flesta brukar ju ändå vara relativt försiktiga, men det finns ju de skiter i att de ska fram bara. Ska jag snabbt bara berätta att det här avsnittet är i betalt samarbete med Klaravik, marknadsplatsen för maskiner, fordon och verktyg. Även Klaravik är en sjukt bra sida om man är på jakt efter en ny maskin eller till exempel en lastbil som den Jennifer körde i avsnittet. Och man kommer åt den vart som helst, man tar upp telefonen. Om du är på jakt efter en specifik modell, då kan man väl lägga en bevakning. Då får du en notis så fort det kommer ut en ny auktion som matchar dina kriterier. Och du kan också välja att bevaka på ort. Sen när du väl har hittat din drömmaskin och vunnit budgivningen, då kan du känna dig trygg eftersom Klaravik håller pengarna. Tills att du har kommit på plats, godkänt objektet och sen får säljaren betalt. Sen är beskrivningen väldigt noggrann. Varenda liten repa och buckla finns ju med just för att du som köpare ska känna dig trygg med att objektet har fått en rättvis beskrivning. Stort tack till Klaravik som gör det här avsnittet möjligt. Nu åker vi lite mer plogbil. Ja. Är det ofta du kommer på dina runder och det är lastbilar och bilar som sitter fast och liksom kört av vägen? Och... Ja, men det händer ju bara idag också. Som sagt var det en lastbil som hade dragit rakt ut i kanten. Han stod ju som tur var, men rakt ut i kanten. Finns det något du kan göra en sån gång då? Nej, jag kan ju underlätta för dem. Ifall jag är ute och sandar till exempel så kan jag ju lika gärna stanna och skjuta, alltså skotta av lite sand åt dem. Eller. Och en sån här gång så räcker det ju, eller man kommer ju ändå bra långt om jag underlättar för dem. För då får det ju fästa av det. Men jag drar ju inga bilar, men jag hjälper till så gott jag kan. Speciellt om de står i min väg så blir det ju mitt bekymmer också. Så att gå lite hand i hand med. Men är det många som kommer på den här vägen som kanske inte har varken personbilar eller lastbilar som är rustade för det eller? Ja, det finns ju jättemycket sånt. Jag menar, norska bilarna här går ju ofta på all-around-däck i och med att det är så mycket dubbdäcksförbud och sånt i Norge, Trondheim. Så att ofta så kommer de på all-around-däck. Det är ju inte det bästa heller, och dragarna, utländska dragarna, de har väl kassadäck sen innan, för de är ofta inte gjort för att gå på vintern.
med. Men de brukar ju ha kedjor med sig, så de brukar ju ändå vara relativt duktiga att dra på kedjorna. Men då är ju problemet att de är så lat så att de orkar inte ta av kedjorna. Så de kör ju tills de lossnar sen. Så jag vet hur många kedjor man har sett efter vägen. Jaha. Så jag vet inte. Men de skickar du åt sidan med provbladet bara eller? Ja, ja, ja. De skickar vi ut. Ofta är de ju kaputt så att det är... Jag nästan slutar räkna, men det är ganska mycket spår av vilt och ja. Älgar och grejer som har knatat över. Ja, det är, nu är det ju skitmycket, det är jättemycket vilt. Både renarna har ju, de flockas ju överallt och förflyttas ju. Och det är ju en stor flock. Sen är det ju älg också, men mestadels är det ju ren. De är ju så tama de rackarna så att de flyttar sig inte. De står på vägen, det är nästan så du kan toucha dem med... Putta på dem med provbladet lite. Ja, det är nästan så att du kan putta lite på dem så. Ja. Och då börjar de röra på sig. Ja, har du varit med om någon olycka någon gång när du har kört eller? Har du sett olyckor med? Ja, jag har ju sluppit varit med i någon skärm. Men man har ju varit först på plats på viltolyckor och det är väl rätt vanligt eftersom man är ute och kör på nätterna. Som tur var så har det ju gått bra de gånger jag har varit med, men det var ju förra året så det har ju fortfarande ett minne. Och så var det en personbil som hade tagit en älg med hela familjen i bilen och det var panik, men det var ingen som hade skadat sig och de fick ju tag på både bärgare, polis och eftersöksjägare. Men då var du första bilen på plats då? Ja, jag ställde mig. De hade ju klivit ut så det var ju som lugnt. Då ställde jag mig där. Och i och med att jag har lite blinklampor också så syns det. Kan jag skydda på något vis också? Ja, precis. Det blir lite som en sån här tema av bil nästan. Ja, får jag agera lite som ett... Kanske inte rätt, men det känns som säkrare för både mig och dem. Men har det påverkat dig någonting hur du kör bil privat? Alltså när du är ute och kör personbil? Ja, men alltså, jag har ju väldans respekt för vägarna och speciellt vinterföret. Ja. Och både snö och halka, och det har ju blivit en sån sak att det tänkte jag kanske inte lika mycket på förut, men nu vet jag ju precis hur det är när det är snårhalt och hur det känns. Så att man har ju, jag har ju en bra mycket större respekt för vinterföret och vintervägar. Har folk det här uppe då? Eller är det mycket turister som bara... Ja, men det är väl lite olika. Alltså, de som bor här fast, de är ju van med det. Så att de flesta brukar ju sköta sig skitbra. Men sen är det ju de där, nu ska vi inte peka ut någon specifik så. Men de där som, de lite ovana trafikanterna. Ja, jag kan väl förstå att de inte är van med det. Men samtidigt så de flesta... Och de är ju ändå här så pass ofta på alltså när det är sånt här väder, men det verkar ju som att det inte riktigt går in alla gånger i alla fall hur man kanske måste köra och inte. Då blir det ju lätt att så de här dumma omkörningarna som resulterar med att om inte jag hade tvärnitat så hade ju någon krockat med någon. Mm. Är det här max du kan fälla in den här sidovingen, eller? Ja. Nej, det är som jag försöka. Ja, du blir ganska bred ändå. När du har någonting på din högersida. Så. Ja, precis. Jag måste stänga in lite grann. Det är väldigt dumt ställe att ställa sig där. Kan man ju tycka. Thank you.
Nu är vi tillbaka. Vi åkte in och vände i Norge en kortis. Och sen, så nu är det som samma väg tillbaka. Ja. Nu ligger du och kör ganska långt till vänster. Använder du vingen då för att ändå få med den fulla bredden här? Ja, nu när det var lite bredare där och behövde få med snön som låg här ute så skickar jag ut vingen så jag får med den kanten också. Mm. Så man kan ju bli rätt bred om man behöver. Mm. Så det är ju jättesmidigt. Det är ju verkligen om man ska ta av vingen och börja köra med framplogen nu. Det är ju ett helvete. När det blir så brett så får ju inte mer än oss. Så det är frustrerande att inte kunna ta hela vägen då. Du är van att ha den där vingen. Ja, jag tycker att jag kör bättre med vingen än utan. För utan vingen så måste man ju gå så nära kanten med framplogen. Och den ser jag ju inte hörnet. Så då är det ju lätt att man kommer för långt ut eller inte kommer tillräckligt långt ut. Och då får man ju inte med sig snön som ligger i vägen istället. Så att... Ja, men okej. Så att om du ska köra nära, om du har typ ett broräcke eller något på din högersida. Ja. Då är det ju vingen du använder. Ja, det är vingen jag skickar ut i kanten. Och det är du kollar i spegeln hela tiden då för att se vart du har den? Jag försäkrar mig ofta att jag kollar i spegeln om jag ser den. Men sen, mycket av det kommer ju på känsla sen också. Mm. Att man vet ungefär hur långt ut han är när man har ett visst. Men sen är det ju, om jag ser vingen så kollar jag den en extra gång. Ja, för den du har framför dig, den vänstra sidan ser du ju ganska bra vart du har, men den högra sidan ser du ju ingenting om. Nej, om jag har den så här så ser inte jag alls. Nej. Jag ser att det skiner lite grann. Ja. Sen kan jag ju vika upp så att jag ser lite grann, men nu blir det ju att man sitter så här istället. Mm. Jag satt ju så här väldigt mycket i början. Ja. Och då kände jag att jag fick ju så otroligt ont i ryggen. Ja. Men sen vart man ju bekvämare, så nu kan man ändå sitta riktigt. Mm. Men det här bladet du har fram till, kan du vinkla det åt vänster om du skulle vilja det också, eller? Ja, jag kan lägga det helt åt den sidan också. Och är det något mer då än höger, vänster, upp och ner? Kan du liksom ställa det hur aggressivt du ska skära också? Nej, den här är ju, han går ju bara rakt flytläge. Och sen kan jag ju justera lite på tallrikarna. Det ska gå på stålen då. Ja, just det. För du har tallrikar, det är som de som glider på underlaget då. Ja, precis. De som håller upp lite så att inte stålet går rakt ner då. Nej, så precis. Att det ska ju vara som lite jämsmen. Mm. Så jag har ju tallrikar på det på framplogen och sen har jag hjul på vingen då istället. Mm. Det går ju förvånansvärt mjukt ändå tycker jag. Alltså man glömmer lite grann bort att det faktiskt har en plog som ligger i backen där framför. Ja, det är verkligen. Och nu börjar vägen bli lite bättre också. Men det är ju, när det är så här så är det ju inget man riktigt tänker på. Att det är någonting jättetungt som sitter fram. Han går ju så fint. Och med plogarna så är han ju så stabil också. Ja. Men har du någonting extra? För det är du som ska ploga vägen. Men vad händer om du inte tar det fram då? Har du någonting extra att ta till? Ja, om inte jag tar mig fram så är det väl på med kedjan och sen är det bara att köra ändå. Ja. Jag vet inte vem plogbilen ska ringa när det behöver plogas. Svårt. Nej. Nej, men då är det på med kedjan och köra så gott det går. Och sen, vi har ju bommar på de här vägarna vi har. Så vi kan ju stänga vägen när det blir för jävligt. Ni kan stänga E14? Ja, det har ju hänt. Det är inte jätteofta vi gör det, för vi vill gärna försöka hålla det. Men när inte vi får till någonting och det hinner köras ihop för fort, då kan vi ju stänga vägarna. När vi känner att vi hinner inte med oss. Har du gjort det någon gång? Nej, jag har faktiskt inte sluppit gjort det. Jag har ju bara nötat på. Det finns väl många gånger som man har funderat på att nu är det fan nära. Mm. Jag hinner inte, det går inte. Men man vill ju helst inte behöva ta den åtgärden, för det blir ju trafikstopp. Och det är klart att det är ju E14, det är ju ändå en rätt trafikerad väg. Mm. Men det finns möjligheter. Mm. Vi stänger ju vägen när vi inte ser någonting. Då är det väldigt svårt för plogbilen också, men fördelen då är att vi kan ju vara 99% säker på att det inte är någon annan trafik på vägen. Nej, precis. Men man kan ju aldrig vara helt säker heller, för det finns ju de som kan köra runt eller
som är här omkring på det här området som kör. Men det blir ju bra mycket lugnare. Men jag har aldrig behövt varit med om det själv faktiskt. Än så länge i alla fall. Det låter lite drastiskt. Men... stänger vägen, ja. Men vad är det som kan göra att... att man behöver ta ett sånt beslut? Är det om det är sånt hårt väder så att det här som du plogar för 10 minuter känner nästan ogjort? Ja, det blir det. Och sen när det, ja, men det blåser för mycket, driver igen för fort och det blir för mycket snö på vägen. Alltså så att det går inte att ta sig fram eller att man, det går inte att se någonting och det ger sig inte heller. Det blir ju i princip omöjligt att få en säker trafikgång på vägen. Vilken typ av körning tycker du är roligast då när det kommer till plogningen? Om det kommer 10-15 cm puder och det är natt och helt vindstilla liksom. Du får bara skicka snön. Ja, det är ju riktigt, alltså det är ju bra mycket roligare att ploga när det finns snö och ploga. Ja. Och det är lite roligare om blöt snö. Nej, alltså han kastar väl fint den också, men det kan vara väldigt jobbigt och för det blir jättetungt. Ja. Men den här fina pudersnön som bara... Det ser så otroligt fascinerande ut, för det, du kastar ut och sen blir det som bara kristaller och damm och allting. Så det ska ju helst vara lite grann och ploga om man ska vara ute. Det är inte jätteroligt att bara sitta och trycka i kanterna. Nej, ja, för nu kastar det rätt bra ändå, men det mesta, du breddar vägen nu kan man säga. Ja, jag breddar upp lite grann. Ja. Och sen är det väl lite som jag... som ligger på vägen som jag har rivit upp i underbettet och sen förra vändan. Ja, precis. Ja, det ska ju bort ändå, annars blir det packat igen. Ja, men precis. Det blir de här spåren och grejer. Ja. Men saltar ni den här vägen, eller? Nej, den här vägen saltas inte, utan det är enbart sand. Eller det är ju salt i sanden. En blandning då? Ja, det är väl det vanliga. Vad tycker du om vägsaltet då? Jag är inte så otroligt imponerad av saltet. Nej. Det finns säkert jättemycket fördelar, men samtidigt så blir det i slutändan känns som att det blir ju katastrof. Det är så lätt att det återfryser igen och så blir det ju blank is. Och sen så är det ju så tråkigt också för i och med att de saltar från stav och neråt. Och då drar ju bilarna och lastbilarna med sig saltet hit. Och tappar ju allt det där efter vägen, så det blir jättemodigt för oss. Just det. Och sen så som sagt, salt överlag är väl inte så jätteförtjust i det. Om man varken använder det eller har det på bil och grejer. Nej.